Han är rev, han har ingen svans. Han var jobbigt bitstöd då. Ni var alla vad tror. Alltså fatta mycket brudar den här killen måste få. Men han är räv och går runt liksom röda nätet. Han står liksom och häng. Vad coola springer. Ja, han är så riktigt. Vad var det? Det är inte så vanligt att de har bara uppgått och räv. Men är det vanligt i kontrasten att han ska ha skor och byxor? Han har pälsdräkt. Kolla vilken V-form han har på kroppen. Som den gör pälsan. Tränger igenom. Åh fan gör han. Fan vad dålig det är. Det är impotent. Det är säkert. Men du, liksom, med tanke på du är den första som världsstolen frågat dig, så kan inte... Nej, man kan ju inte veta. Det borde inte vara helt omöjligt. När man kastrerar honom så borde han inte vara så mycket president. Det går ju gick. Han kanske är impotent som vill. Kanske därför är det en mission. Nej, på tal om det. Han visar sin manlighet. Står ner liksom. Han måste visa sin manlighet även om han inte tänkt. Så att vi klarar av det, tror jag. Hur gammal var 28? 8, tror jag. Hon fick en lek på high school. Vad sa du? Hon fick en lek på high school, tror jag. Hon fick en lek på high school. Ja, hon är inte 9 år. Hej, Matt. Hej, Manuel. Tjena. Det fanns en handplats här. Vad har du med dig? Vad har du med dig? Sovsäck. Sovsäck och tält, eller? Du kämpar. Vi har ju bara kommit. En vanlig, vet du, han... Han är ju klumpen. Ja, då. Han är van liksom. Med att sova en sån där umgås med killar som... Ja. Som nakna och blöta. Nakna och blöta killar, vet du, det är fan... Skeda i fältet. Ja, det är ju som så. Allt, det är ju som... Survival 101, liksom att man ska ligga naken för att behålla värmen, eller kläder, men... Får ni på sig missa det här? Fryser ni, ligg naken, bara... Vad tung jag ser. Men Isan, vad gör vi? Det är från honom. Jo, det är svart. Är du rasist eller? Det är någon. Han är inte rasist, han är bara lite homosexuell. Mr. Arsenal. Man brukar få tag i en chokladboll. Vad fan? Har jag slutat vara admin för att jag loggade ut? Vad är det för ett system? Ja, det har du gjort. Ja. Men vi kan alltid slå på. Ja, men vi får lägga in lite ljusstream sen så det kan gå ut med. Emanuel, vad är det som är i sladd? Vi lär formen på sig. Nej, jag vet inte. I think that is that it is drugs in the apples is eating. 100 äpplen från X-ladden. Tror han. Det där är liksom crash mellan banorna när han sitter på sin rum bara. Egentligen så ligger han bara och drömmer här. Han liksom, han dagdrömmer de här barnen. Och så kör han samlag i näsan. Kanske kör lite långsamma. Ännu snabbare. Får ju faktiskt sikta lite också. Ja, nu är det samma. Ja,
Sundberg får köra en sin egen syra. Ska vi ta min bil? Nu? Ja, det är min bil. Alla utom Therese har köpt det. Therese är ju typ bra. Ja, men det var inte... Hur gammal hon som du trodde var 15? Hon som trodde var 15? Det här är ingen historia, det här är ingen historia för ditt veten. Så är vi tysta om. Vad har jag missat? Det rätta jag har gjort. Hur har han hört den historien? Hur har jag inte hört den? Viggo, what the fuck? Okej, okay, men alla vet. Det kan vi ta på telefon en annan dag. Nej. Men det är inte speciellt bra att se den. Jag tror vi aldrig berättar det på det. Jag måste göra mig, jag har ingen aning. Det var en presskonferens där bara. Jag tänker inte berätta det. Varför sa du det? De tycker de retas. Varför sa du det? Att vi tar det på telefonen någon annan dag. Av god anledning kan vi säga. För att undvika att just det är detta. Och sen betyder det inte som att jag faktiskt är väldigt jävligt typ. Så kommer det ändå inte berätta det via telefon. Är det någon som tänker berätta det för mig? Nej. Kommer du slut på den gången? Jo. Jag har hans benhår här nära. Så att, det är man. Vad går den då? Nej. På raka benen. Joakim, du vet att du är. Yes. Du är på. Du hade fast inkomst då. Va? Jaha. Jag har kontakter den här. I samma bransch. Nej. Ska vi inte vela katt? Det är på det problemet. Nej, Therese. Okej. Mm-hmm. Vad är det? Men jag vill veta, är det verkligen så farligt? Jag säger ja om du skulle säga rätt. Gör du inte alls det jag har kvar? Men du måste säga alla delar rätt. Alla detaljer. Alltså, alla. Jag är domaren på vad som är rätt här. Okej. Det var det första. Du säger att du ska gissa alltså. Du ska gissa det fram. Fast vi kommer inte säga ja när du väl har det. Fast så då är det där. Så no, det är no win, no win. Du kommer bara säga att vi har fel. Vi kan inte så uppmåta det. Komplimentet är ganska lätt. Så vi ser till barn när du har fel. Så bara, och så har det då va? Så är det ingen skit. Det handlar om en tjej och en lilla. Okej, okay. Då är det. Jag har inte sett dig. Jag har nej. Så, ja, tack och lov att hon sa tjej. Och vi droppar den här diskussionen. Hon var inte 15. Okej. Jag gillar det egentligen. Nej, det är fan inte minst. Jag vet inte. Han tänkte på den matten. Vikmo! Vad? Jag har inte vetat om natten, inte. Det vet inte jag. Vi kan inte liksom lösa ekvationen där, känns det som. Jag vill bara få lösa ekvationen. Det gör jag varje dag. Ja, det är så hon inte så bra för att lösa ekvationen. Nej, det är inte.
Jag vill ställa upp en funktion att den vill börja gå. Fortsätt om detta så kommer jag verkligen göra det jättesur när du väl får din penis. Vilket jag har fått på det här. What? Han har din dag också. Min fråga är liksom, han måste ju fått informationen från början liksom. Vilket jävla är. Det är väldigt lätt att veta. Det är lätt att veta också. Du har aldrig för lite fritid. Mycket sa jag. Nej, jag sa för mycket. Sa hon för mycket? Ha! Att höra är relativt. Svara som gillar det. Det var inte ens jag som skrev något om det. Jag visste, för det är lite konstigt om jag tänker att det, du är den enda som vi vet gillar massor med kropp på. Va? Va? Det sa jag precis, vi gillar kropp på din YouTube. Jaha. Kroppen här. Va, skägg. Skäggen här. Vart är ditt skägg? Ja, det är bort det. Du brukar puppa ner det eller? Ja. Hur långt är Crash Bandicoot? Nu har vi klarat det väldigt. Hur långt är det? Vadå? Okej, alltså vi... We have played for about 2 hours and 10 minutes now. Hur ska vi ha med mat? Det är inte sant, sluta konstigt. Har du... Du har ändrat tiderna i... Jag vill ha kebab-tallriken. Jaha. Ja, men det är väl något i alla fall. Ja, liksom sådär. Då vet ju nu. Vad ska du bita så? Nej, men vänta, hur ska vi beställa? Det får beställa. Jag vet inte. Jag har kontanter med. Kristian, kommer du hem annars? Du kör mig. Annars, om jag inte kör dig så att säga. Då måste jag gå nu. Ja, hej då då. Hej då. Vi går över på Sokstuka centrum. Ja, jag vet inte om det är öppet nu, men. Ja, det kan vara. Vi är visst på centrum i alla fall. För folk, jag har en 500-lapp med mig, så folk som inte har pengar med sig kan jag betala och skriva upp det på den här fina whiteboarden. Men det kan vara en avbröjd om du åker hem på matchen. Nej, jag låter inte det. Jo, det låter som att man ska göra det. Det är som... Jag är kvinna, vad är det? Nej, Therese, betyder det inte att du inte är intresserad av mig och hennes pappa? Så. Nej. Peter Folk. Min kusin. Det är min kusin. Det är min låtsasyskon.